Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass, bass. Hej hej, idag tänker jag att jag ska göra en liten chitchat, get ready with me. För nu är klockan 9 och idag är det fredag. Och jag börjar 9:30. Så jag tänkte att jag kunde göra en liten chitchat, get ready with me. Innan skolan liksom. Tänkte jag kunde vara lite mys. Så tänkte jag att jag kunde berätta lite om hur min vecka har varit. Och att jag ska ha nationella prov idag och lite sånt. Så jag sitter vid mitt skrivbord, eller mitt sminkbord, och har tagit en macka. Och gjort en chia pudding med frukt. Så det ska bli jättegott. Så det tänkte jag sitta och äta under tiden också. Så jag tänkte då bara att jag skulle sminka mig och samtidigt prata med er. Så ja, jag tycker vi bara börjar. Okej, men som sagt, så idag så har jag mitt nationella prov i svenska och det är tal. Och alltså, jag är inte speciellt taggad. Oj, stäng av ljudet. Jag hatar att tala inför folk. Jag tycker det är jättejobbigt. Och ja. Och jag går ju som sagt i ettan på gymnasiet, som ni kanske vet. Och jag gillar fortfarande inte att prata inför folk. Men jag har skrivit ett tal, för man skulle dra typ om goda gärningar. Eller någonting, alltså det var att göra gott var det. Och då fanns det en massa pratbubblor där man kunde välja mellan. Och så fanns det en som var våra husdjur, våra goda vänner. Och då tog jag den. Och så började jag söka och hitta grejer om katter. Att katter är väldigt bra för vår hälsa. De gör så att vi får sänkt blodtryck. Vi får mindre ångest. Vi blir lugna. Och alltså jättemycket positiva grejer om katter. Så det ska jag prata om i 4 minuter. Så jag har då gjort en PowerPoint också så jag ska visa. Och det är ganska bra att jag har en PowerPoint, för det kommer liksom dra uppmärksamheten från mig. Eftersom inte jag vill ha den, så kommer de titta på den. Så det är jättebra. Men jag är väldigt nervös måste jag säga. Och jag vill inte. Men det kommer vara väldigt väldigt skönt när jag väl är klar. Så jag liksom längtar till jag är klar. Men och jag börjar så sent idag för att i onsdags så hade första gruppen, för vår klass delades in i 3 grupper. Så i onsdags hade första gruppen sitt nationella. Och idag så om en 9:30 så är andra gruppen. Och sen håller de på till 11. Och så börjar jag vid 9:30 till 1. Så vi är typ så här 10 i varje grupp. Så det är ju ändå liksom inte jättemånga. Men ja. Jag gillar fortfarande inte att tala så, men ja, jag hoppas i alla fall att det kommer att gå bra. Men när den här videon är uppe så kommer jag ju redan ha gjort mitt tal. Så jag hoppas att det gick bra. Men jag måste gå och blöta min beauty blender så jag kommer alldeles strax tillbaka. Så nu har jag blött min beauty blender, men ja, jag kan visa er mitt tal. Det är liksom 1,5 A4. Typ så. Och alltså, jag har pluggat på det flera gånger. Och det finns en snutt där i början. Som är väldigt lång. Så jag har jättesvårt att komma ihåg. För det är liksom massa svåra ord. Och, alltså, inte svåra ord. Men det är liksom sådana jobbiga ord att komma ihåg. Så, ja. Men jag hoppas verkligen att jag kommer kunna det. För jag ska plugga efter det här. Efter jag har det här. Efter jag filmar klart den här menar jag. Så ska jag plugga på lite mer. Och jag, så att jag hoppas att jag kan bli lite bättre. Så jag får verkligen hoppas det. Men ja. Så det är det jag ska göra idag. Så jag slutar alltså 1. Och då ska jag hem. Och jag vet inte vad jag ska göra då egentligen. Men någonting blir det väl. Jo, ikväll så ska jag faktiskt för min pappa och hans fru är bortbjudna till en av hennes arbetskamrater som ska äta middag där. Men det är bara de två. Så jag och Marcus
För hennes barn är inte hemma just nu. Så det är bara jag och Marcus hemma. Och vi ska beställa pizza och kolla film. Så det ska bli mysigt. Så, ja. Så det ska bli jättemysigt. Och så ska jag lägga mig tidigt. För att imorgon så jobbar jag. Eller jag jobbar hela helgen. Och för er som inte vet det så jobbar jag som diskare och frukostvärdinna på ett ställe i Göteborg som heter Ågrenska, som ligger i Hovås. Och det är ett ställe som från början tror jag det hörde Sahlgrenska eller Östra sjukhuset, jag är inte helt säker, men det tillhörde någon av dem i alla fall i början, där patienterna som inte fick plats där togs dit och vårdades där. Och nu så står det liksom på egna fötter. Och och nu så kommer barn från hela Sverige med speciella diagnoser som inte är så vanliga, så kommer de dit och får hjälp att lära sig om sina diagnoser. Och de får vara med andra barn som också har den här diagnosen. Nu fick jag ett sms från någon människa, så jag inte vet vad det är. Det är bara ett nummer, ska se vad det står. Hej, jag är ett spekulant på en röd XC60 som du har ägt. Är det en bra och fin bil eller något som bör åtgärdas som du minns? Med vänlig hälsning. Okej. Jag äger ingen Volvo XC60. Jag har däremot gjort, eller inte jag men min pappa har gjort. Så jag antar att det här är till honom. Jag får skicka det till honom sen. Men i alla fall så, vad var jag? Ja just det. Så kommer då barn dit med sällsynta diagnoser. Och får prata med specialutbildade. Så varje vecka så kommer de här barnen med den här speciella diagnosen. Och sina föräldrar och syskon. Under en hel vecka, eller från måndag till fredag. Och stannar de där och så får de lära sig om den här. Och så får barnen leka och vara med liksom andra barn som har samma sjukdom. Så att de liksom inte känner sig utanför och så som de annars kan göra. Och då får resten av familjen, syskorna kan liksom vara med varandra. Och så får familjen lära sig om det här. Så det är ju jättebra. Och jag står då alltså i köket och börjar 6:30 och jobbar till 3. Och jag gör frukosten till alla. Så jag är ensam från 7:30 till 10. Och då gör jag frukost. Och det tycker jag är jätteroligt. Men efter det så diskar jag resten av dagen. Och det är väl inte lika roligt. Men det behövs ju göras. Och det är inte svårt alls. Så det är ganska bra. Så det ska jag göra helgen. Men det som är jobbigt är att det är så himla tidigt på morgonen. För ja, det är helg liksom. Då vill man ha ändå lite sommaren. Men man får göra det för jobbet liksom. Ja. Ska vi se. Jag ska på lite rouge nu tror jag. Ja. Så det ska jag göra helgen. Och min vecka har varit bra. Jag har varit i skolan varje dag. Vad gjorde jag i måndags? Jag var i skolan. Och gjorde, jag kommer inte ihåg vad jag gjorde i måndags. Jag tror inte jag gjorde något speciellt då. Men i tisdags, för alltså jag vet inte om ni vet det, men jag på gymnasiet går i ettan och jag går en linje som heter estetmedia. Och det är en linje där man jobbar mycket med foto, film, digital design, typ Photoshop och design av tidningsartiklar och design av produkter och design av logos och liksom sånt där. Och
jag är ju mer inne i det här digital design, som typ design av logotyper och sånt där. Det tycker jag är jätteroligt och jätteintressant. Men just nu så håller vi på att filma en musikvideo för musiktvåorna på vår skola. Så vi ska alltså filma en musikvideo för dem då. Så vi har estetmedia lektioner på tisdagar, halva tisdagen och hela torsdagen. Så vi har alltid varit ute och filmat massa klipp till den här musikvideon. Så jag verkligen hoppas bli bra. För vi har fått väldigt många snygga klipp faktiskt. Men det som var lite jobbigt var att vi fick veta att de i musikgruppen, de ville inte vara med på film. Och så är de inte klara med sin låt, så vi har inte liksom fått höra hela låten än. Så vi kan liksom inte börja redigera förrän vi har den. Så det är lite jobbigt, men ja, annars kommer det väl bli bra tror jag, hoppas jag i alla fall. Så det är ju faktiskt jätteroligt att filma och hålla på med det. Så ja. Alltså chiapudding är så himla gott. Alltså gud, det är, åh. Och det bästa till chiapuddingen är mango och hallon eller jordgubbar. Alltså, åh. Det är så gott. Jag älskar chiapudding. Jätte, jättegott. Ja, i alla fall. Så om ni är liksom intresserade av foto, film, digital design, så rekommenderar jag verkligen att gå linjen estetmedia. För det är faktiskt jätteroligt om man är intresserad av sånt. Så det rekommenderar jag verkligen att göra. I alla fall kolla och se vad, om det är något som faller i smaken liksom. Ska jag börja överfansa? Alltså det är väldigt varmt inne i mitt rum, så jag tror jag måste öppna fönstret. Men jag hoppas inte att det låter mycket. Jag får prova om det, det låter att mycket stänga. Så det blev mycket, mycket, mycket skönare. Det var jättevarmt i mitt rum. Men ja. Och som alla vet så är jag inte bra. Jag hoppas inte att ni hörde så mycket. Jag ska stänga alldeles strax. Jag ska ta på mascara nu och jag kan inte prata när jag tar på mascara. Så jag kan liksom hoppa över det här sen jag redigerar. Och då stänger jag fönstret efter det. Så blir det lite kallt här i alla fall. Så ja, men jag har satt på mascara och kommer tillbaka. Så nu är jag tillbaka, jag har tagit på mascara och stängt fönstret. Och nu är det mycket skönare här inne. Mums. Så, nu ska jag fixa mina ögonbryn. Ja. Och om ni undrar så är det min stol som knarrar väldigt, väldigt mycket. Varför vet jag inte. Men tyvärr så gör det det. Så, tror det. Ja. Då ska jag försöka göra mina ögonbryn. Jag har aldrig gjort det, eller jag har gjort det på kameran en gång. Men, ja, vi får se hur det går, hur mycket jag kan prata. Ja, men jag kan, typ en grej. För alltså det här med feminism i Sverige, det har ju liksom under det senaste året blivit helt kaos. Och jag är inte helt hundra på vad liksom feminism och allt det står för. Men alltså jag är ganska säker att från början så stod det för att alltså jämlikhet mellan män och kvinnor.
Och det är jag alltså, 110% med på. För så ska, män ska inte tjäna bättre på ett jobb som kvinnor gör exakt lika bra. Och nej, så det är jag fullt med på. Men alltså, nu känns det som alla feminister, alltså såna liksom grova feminister, de är typ manshatare. Och det är liksom, det känns som det är det feminism är nu. Och som sagt, jag är inte expert på det här med feminism, men alltså jag själv vet inte om jag skulle kalla mig för feminism. Jag är emot jämlikhet, självklart, som jag tror feminism stod för från början liksom. Men jag är inte liksom för det här med manshat och alltså, för kvinnor är ju inte bättre än män, de är liksom jämlika. Och alltså, jag stör mig faktiskt väldigt mycket på det här med alltså riktigt grova feminister som liksom måste klippa håret bara för att visa och alltså hålla på med sånt där. Sånt orkar inte jag. Men självklart får man ha sina egna åsikter. Självklart. Det här är bara mina. Och egentligen så tycker inte jag att feminism ska behöva finnas. För att jag tycker, vi lever i 2016. Alltså, att det ska vara jämlikt. Alltså det ska vara självklart i dagens samhälle att det ska vara så. Självklart tycker jag att det ska vara, alltså det borde vara självklart för alla att det ska vara jämlikt. Så jag tycker egentligen att det är sjukt onödigt att vi måste ha liksom feministiska partier och sånt för att det ska gå igenom, utan alltså alla borde, alltså samhället borde förstå det nu eftersom det är 2016. Och jag blir bara så liksom irriterad på sånt. Ja, men jag läste i alla fall en tidningsartikel. Jag var inne på Facebook en dag och kolla, och så kommer den upp om en sån här liksom en riktigt grov feminist som alltså pratar om att vi kvinnor, varför ska vi behöva föda barn och inte männen? Alltså jag blev så alltså irriterad när jag läste den här texten. För det är självklart, männen kan inte föda barn och det är självklart att vi kvinnor gör det. Det är liksom, det är så det är. Och det är så det alltid varit och så det kommer alltid vara antagligen. För alltså, hur skulle män kunna föda barn? Det är liksom, det går inte. Och det är bara, alltså, va? Vad tänkte hon där liksom? Jag fattar inte. Visst, det är väl jätteplågsamt för kvinnor att göra det, men alltså, om alla kvinnor slutar föda barn, hur ska vi liksom kunna överleva då? Då kommer liksom jorden gå under. För att det kommer inte födas några barn och bla bla bla. Men alltså, jag fattar inte hur hon tänkte. Det är liksom, nej visst, det är väl jobbigt för kvinnor att föda barn, men hallå, män kan ju inte börja föda barn liksom. Och det är så det liksom, det ligger i kvinnans, ska man säga, i kvinnans naturlighet att hon ska kunna föda barn. Och det är bara liksom så det är. Så alltså, som när jag blev så himla irriterad när jag läste den texten, för alltså jag orkar inte med sånt där, för det är självklart att kvinnan ska föda barnen och inte mannen, för det går ju inte. Nej, jag blir bara så sjukt irriterad på sånt. Så, nu tror jag att jag är klar. Nej, jag ska ha lite läppar samtidigt. För alltså mina läppar har varit så sjukt torra de senaste 2 dagarna. Varför vet jag inte, jättejobbigt. Men jag får ta lite. Jag ska hålla tal så vill man inte att läpparna ska spricka hela tiden. Oh, nej, är det slut? Så typ.
Men det här med feminism, självklart får alla tycka och tänka precis vad de vill. Ni behöver absolut inte tycka som jag. Men det är i alla fall så jag ser det. Och någon kallar mig, alltså frågar om jag är feminist, så kommer jag säga nej. Men jag kommer säga att jag står för jämlikhet män och kvinnor. För så ska det vara. Men också någonting som jag irriterar mig på, att om man säger att man inte är feminist, då hatar alla tjejer på en. Men alltså jag orkar inte med allt det här som alla feminister håller på med, att alltså klippa håret och hålla på bara för att liksom bevisa någonting. Jag tror inte på det. Jag tror att alltså det här är något som samhället måste prata mer om, och alltså faktiskt gå in på det här med, alltså kvinnor ska tjäna exakt lika mycket som män gör för exakt samma arbete. Det är självklart, och det tycker jag är lite sjukt ändå att det inte redan är så, för det, alltså nej, det är väldigt konstigt. Men ja, som sagt får du tycka och tänka precis som du vill, jag bryr mig inte. Men ja, jag hoppas att ni har gillat den här lilla chitchat-gatter-rumin. Och så får ni gärna hålla tummarna, även om ni inte ser den här. Men hålla tummarna för mitt tal, att det går bra. Då ska jag nu sätta mig och plugga lite innan jag åkt till skolan. Men ja, jag hoppas att ni gillar den här videon, så hörs vi nästa. Hejdå!